Idag ska vi måla plein air och det innebär att vi målar ute i naturen, i det fria. Och vi har hittat en liten vik här på Barnens ö och det är väldigt varmt idag, väldigt vackert och fint. Vi har hittat en plats under solen här. Och jag tänkte måla ett hus. Så jag börjar skissa på en gång här i horisonten, en tredjedel upp från pappret och jag ritar i detaljerna. Jag har en fin sten som jag tycker är väldigt fin som jag tänker placera på vänster sida. Huset här ritar jag lite på högersidan här och väldigt noga med kanterna och sånt på huset. Det blir verkligen rätt ritat. Det är något militärskjul tror jag, så det har 3 dörrar på framsidan. Sen är det en liten brygga precis utanför. Den tänker jag skjuta på lite till höger så att den inte kommer mitt framför huset. Och sen träden och sånt är jag lite, behöver man inte rita så himla hårt utan ta dem lite bara försiktigt med blyerts så man vet ungefär vad de ska vara. Så där, nu kan man börja måla. Jag fuktar pappret först med lite spray. Det var varmt så det är lite skönt att få på sig lite vatten också. Här är min palett. Till himlen använder jag mycket koboltblå. Som jag lägger lite kraftigare upp till. Sen tar jag mer och mer vatten längre ner jag kommer. Jag blandar i lite mer alizarin i färgen när jag kommer ner över så att jag får en lite mer lila toning på färgen samtidigt som den ljusnar när jag kommer neråt. Det varit lite tunt där uppe så jag tar och lägger i lite kraftigare där uppe. Och det är viktigt att man gör det här medan det fortfarande är fuktigt så det får inte börja torkat när man lägger i mer färg så där uppe på en sak. Antingen ska det vara riktigt, riktigt torrt när man målar ovanpå någonting eller så får det vara riktigt fuktigt när man målar på någonting. Jag försöker måla ungefär hela ytan. Jag lämnar inte så mycket vita ytor utan allt ska sitta ihop på något sätt. Medan det fortfarande är fuktigt lägger jag i lite grönt. Och grönt får jag fram genom att blanda ljusockra och de här blåa färgerna jag har. Och det är viktigt att det fortfarande är fuktigt pappret här och inte har börjat torka när man lägger i de här färgerna. Utan jag gör det direkt in på man just har lagt dit det här blåa lagret först. Taket behöver lite kraftigare färg. Jag lägger lite på ena sidan så jag får en liten skiftning i det. Vattnet använder jag ultramarinblått. Ligger lite kraftigare nära strandkanten där och tar den då ljusare en bit på mitten här. Och sen tar jag lite kraftigare igen när jag kommer närmare mig då så att säga mot marken. Så det är en liten ljusare slinga på vattnet i mitten där. Det kan bli fint. Det blir lite vita luckor gör ingenting, det blir bara fint. Och ta riktigt kraftigt när jag kommer nära så att man får en riktigt bra skiftning på vattnet här. Då får man lite djup i bilden. Ja, det blev lite
förblekt just vid husen där. Det är en liten mörk kant där som jag vill få fram. Så det är fortfarande fuktigt, så lägger jag i lite av den här mörkare färgen även på andra sidan stranden. Det är lite vågor i förgrunden, så att medan det håller på att torka här nu så tar jag lite mörkare färg och gör lite små vågor i det här som då flyter ut så de inte blir så skarpa i och med att det fortfarande är lite fuktigt här. Viktigt att man har mycket mer pigment nu än vad som finns på pappret här, så man inte får blomningar av det här. Men det här kan bli fint. Det här kommer att försvinna sen när det torkar, så det blir väldigt lite av det här nu. Ja, då är vi färdiga med första lagret. Då ska det här få torka. Så jag tar loss den från staffliet här och lägger den på tork ute i solen här en bit bort bara. Nu ska vi måla träden här och då blandar jag fram en lite mörkare färg. Jag använder ultramarinblått och ljusockra och lite börnsienna. Kanske lite alizzarin i färgen också. Och får en väldigt mörk färg. Här är det viktigt att man tar i ordentligt. Det svåra att göra sådana här träd, det är att man får inte göra så lika hela tiden, utan det får variera sig lite grann. Mycket luft i träd, man har hål så att fåglarna har någonstans att flyga. Och sen bryter färgen lite grann när jag kommer ner. Jag lägger lite mer börnsienna i färgen där och får en skiftning då samtidigt. Det kan bli väldigt fint. Sen längre ner så har jag lite mer ljusare grönt och då har jag då min ljusockra och turkosgrönt har jag också som jag kan blanda och få fram lite olika toner. Och jag bör blanda ny färg hela tiden så jag får olika skiftningar här då. Det får inte samma färg hela tiden. I och med att jag måste blanda ny färg hela tiden så får jag ju variation på så sätt. Jag rekommenderar er att inte använda färdigblandad grön färg när ni målar natur, för det blir så stelt direkt om ni tar titta i palett och så har ni en grön färg där, så tar ni den och målar med den hela tiden. Då kommer det bli dött. Så att försök blanda fram den gröna färgen så att få det mycket bättre. Är det fortfarande fuktigt så kan jag lägga i lite mörkare färg i det jag nyss målat så jag får skiftningar hela tiden. Det inte blir samma yta. Det ska inte vara någon yta med enfärgad någonstans, utan det ska hela tiden variera sig hela tiden. Nu målar jag runt den här stenen som jag lämnat. Jag ser att det är fortfarande lite vitt kvar på stenen. Kommer att måla den lite mörkare sen stenen i skuggsidan. Men nu lägger jag naturen runt den här och får väldigt skarpa kanter runt den på så sätt.
Det är lätt hänt att man tittar på stenen och ser att stenen är grå. Jag blandar en grå färg och så målar hela stenen grå. Då blir det väldigt platt. Utan låt det vita vara kvar och lägg lite mörkare i skuggorna. Så en stor variation på den, så kommer det bli en mer levande och mer lysande sten. Vasskanten nu försöker jag få till så gott det går. Här. Jag kan även ritsa med nageln lite grann i det som är nyss målat, så får jag lite ljusa streck också. Jag har en björk här som är lite ljusare och då tar jag ljusocker och turkos blått och blandar med varandra och får fram en lite ljusare och varmare färg till den. Men som sagt var, jag blandar den fortfarande fram hela tiden så att den varierar sig och blir lite mörkare längre ner. Oj. När jag kommer ner till stenen här så tar jag väldigt mörk färg. Ultramarinblått och turkosgrönt, lite bönsienna, och får en mörk färg. Så jag gör en väldigt fin kontrast mot den här stenen här så att den sticker ut ordentligt. När jag närmar mig huset, då måste jag vara betydligt noggrannare när jag gör träden. För i huset är det viktigt att det blir skarpa linjer, det blir vassa hörn, så att man ser att det här är ett hus verkligen. Inte att man gör mjuka kanter på det som man gör när man gör träd. Vi ska göra en stor gran där bakom huset. Och då är det viktigt att man inte gör en sån här julgran som man brukar klippa ut, utan att de här grenarna som går ut sidorna är verkligen varierande i form och storlek och behöver inte vara så här vågade som de är på en julgran. Jag fortsätter och målar skogen bakom huset och väldigt noggrann med hörnen här. Här till höger har vi en ljusare björk och då tar jag ännu mer lite Indian Yellow i det gröna också så jag får en väldigt ljusgrön färg. Varierar den mycket
lite kraftigare på vissa ställen, lite blekare på andra ställen och kanske lite grönt i också så att man får en fin skiftning där. Runt den här björken målar jag ju kraftigare nu. Nästan det mörkaste gröna jag någonsin har. Dels för att få lite olika toner i hela bilden som sådan och dessutom för att den här björken ska sticka ut. Nu ska jag måla själva huset. Jag tar lite mer alizarin och börnsienna och ultramarinblått och blandar ihop en rätt så mörk färg. Och det får gärna sitta ihop med skogen som är vidan om där. Det behöver inte vara så skarp gräns där. Däremot uppe vid taket här är det viktigt att det blir en väldigt tydlig linje så att den syns. Men ner till inte så viktigt. Jag lämnar taket ljust och lägger lite mörkare färg på själva väggen där vi har de här 3 dörrarna.
Det blir en liten skugga från taket här. Så jag tar, men fortfarande fuktigt, så lägger jag i lite väldigt kraftigt med ultramarinblått och börntjärna precis under taket. De här 3 dörrarna ska jag vilja få fram, och det gör jag genom att rista med nageln. Så jag gör små antydningar att det är lite dörrar som sitter där bara. Väldigt försiktigt. Den här bryggan ska jag göra, och då lämnar jag gärna lite vitt på den så att den syns ordentligt. Jag är lite mörkare under den. Den är lite skarp, den här gränsen mot vattnet, tycker jag. Så jag ska fukta lite grann där med sprayflaskan. Lite försiktigt dutter. Det är ju fortfarande, det här är ju torkat alltihop, så jag fuktar ner det igen lite grann. Och sen lägger jag lite mörkare färg med ultramarinblått och börntjärna i kanten där. Det flöt inte riktigt ut som jag ville, så att jag tar lite fuktig pensel också i nederkanten här, så jag får en mjukare kant där. För en stund sedan så var det faktiskt lite folk på den där bryggan, så jag tänkte måla hit ett par människor väldigt försiktigt. Det är alltid roligt att man tittar på bilden och så ser man att där står ju 2 människor och tittar tillbaka på en. Och när ni målar människor med akvarell, så gör väldigt små huvuden, väldigt tunna armar och ben. Jag har en video där jag visar hur jag brukar göra när jag målar människor, som ni kan titta på också. De behöver lite skugga de här också, så jag mörkar ner lite grann på marken precis där de har sina fötter, så att de hamnar lite på plats där.